vi är i bilen, på väg mot huvudstaden, eller hur Martin? Ja. Sitter på väg mot huvudstaden. Ja då! Vi ska på genreppets film, Melodifestivalfinalen. Martin, vem hoppas du på vinner? Ja, jag har ingen aning, men... Ja, jag har inte bra koll, men... Jag vet inte... Jag hoppas någon bra vinner. Själv hoppas man ju på Roland. Det hade varit helt fantastiskt om de gick till Eurovision. De hade vunnit där enkelt. Yes, då var vi framme i Stockholm hos mor, moster och så här och kusinen, ja. Så nu ska vi lämna lite grejer så innan vi åker och käkar och sen tar oss mot Friends Arena. Har vi fått in maten här, Martin, vad tog du? En hamburgare. En Big Mac. Jag tog en chicken meal. Hashtag not sponsored. Very nice. Jag tar chicken nuggets såklart. Chicken nuggets, your chicken nuggets. Gå på lite mat, eller vad säger du Martin? Men vad gör du? Sluta släng på mig. Helt okej. Är det något du rekommenderar? Yes, mot Friends Arena grabbar. Yes, då har vi parkerat. Här ser ni. Stora arena, Friends Arena. Nu ska vi in och se lite, kolla runt lite. Så följ med. Så börjar jag se lite att folk rullar in. Ah, Marabou! Ah, vad lång kö. Har ni inte det här era föräldrar? Wow, gratis text. Det verkar som de inte får dela ut det här till folk som är under 18 utan föräldrar till oss, du vet. Alla får inte äta godis. Vad tycker du om att man inte får dela ut till folk under 18? De säger att utan föräldrar. Det säger de? Nej. Det är farliga grejer. Vi har ju kylskåp. Mycket folk här. Nu står vi i led här, vi ska spinna något hjul tror jag eller något. Nej, vi ska vinna, vi ska få gratis choklad. Det får vi hoppas att vi får. Jag kan ta över vågen lite. Här ser ni. Ha det lugnt va. Real nice, real good, you know. Ja. Daniel sitter upp. Vänta ner. Där ser ni. Fett coolt, eller hur? Så nu står vi kan. Så vi ska stå här i typ en timme nu tror jag väl. Ja, hejdå. Det är lite synd om vi inte vinner nu när vi har stått i den här kön va? Ja, det var bra choklad. Då skulle du ha tagit med dig. Kan du rekommendera den nya Marabou Kex? Vi borde göra en station på den. Ja, den var ingen. Det smakar lite kartong faktiskt. Det är inget jag kan rekommendera. Finns du i kartong? Det är som Nutella med kex. Nej, inte riktigt. Jo, smaken. Fast alltså, jag vet inte om konsistensen. Konsistensen var inget bra. Ja. Nej, var det mer smaken som inte var så bra. Är du taggad för Rolands? Inte jag. Om de vinner, då skriker jag hela. Ja, men ingen vinner ju. Nej. Jag vet, just förra året för jag skriker i hela huset. Snart är det vi. Vi är riktigt nära, vi är riktigt nära, vi är riktigt nära. Det går jättebra. Man väljer sin favorit i lag och så har man möjlighet att vinna den helt enkelt. Oj, spännande. Man kan vinna den, absolut. Man kan dessutom vinna den där stora 2-kilos-chokladen. Hur vinner man den då? Då regnar det stjärnor bakom vinsten. Oj, oj. Det vill man inte missa. Nej, det är nya spelare. Vi har 1, 2, 3 stycken till. Yes. Men... Välkomna. Tack så mycket. Kan skilja på längst in här. Tar du den? Varsågod. Okej, Martin, vad väljer vi? Ska du ta den där? Då tar jag... Ja. Okej, jag tar ja. Här nu har vi fått välja här. Klicka på. Man kan vinna den där va?
Nu ska vi se här. Vi hoppas på ja. Oj, oj, oj. Ja. Det vill man ju inte missa. Kom igen nu då, japp. Åh! Nej! Du hade valt den! Ja, Martin, du valde den! Martin, du vann! Martin! Ja, Martin vann! Ja, jag tog Santa Mandlar, men sen så bytte jag. Sen så valde jag den. Känns det bra att vinna? Ja, det var värt att söka. Ja. Åh, ska vi ställa oss? Ja, det är taco jul. Det måste vi köra. Vadå? Taco julet. Taco? Ja. Nu ska vi försöka vinna tacos. Grejer. Jag får fortsätta med min tur. Ha? Jag får fortsätta med min tur. Min tur, ja. Med ja. Min tur. Ja, ja, din tur. Är ni redo? Ja, packade. Kom igen Nils. Nils är nummer ett här. Nu ska vi se. Kanske. Yeah. Nils. Nils. Ah. Nej. Det är synd, Nils. Kom igen, Martin tar rätt den här gången. Jag hoppas vi på ett igen. Det är Martin, Martin, det kan bli. Martin har ett tur. Ja, Martin, du vinner igen. Okej, nu är jag nummer två här. Alla med? Nu hoppas vi på två här. Kom igen nu då. Nej, det ser inte så bra ut. Nej, tyvärr två hade jag. Men Martin, din lilla turgubbe. Här, nu går vi till nästa spel och kollar om vi har... Martin kan vinna igen. OLV-grejer. Chips innan jag vinner. Martin, turapa fick två påsar. Hallå, hallå, nu ska vi se. Dra. Vi ser vad vi vinner. Ja, trevligt. Varsågod. Tack så mycket. Martin är så turapa. Jag och Nils fick en påse, han fick två. Självklart får han två. Nu ska vi försöka hitta ett fan. Som också ska vara här. Där har vi den. Fanet. Vilka hejar ni på då? Här har vi... Vem Sofia hejar på? Det är rätt. Roland ska komma vinna det här. Jag hejar på Daniel. Alltså dansaren. Jag hejar alltid på dansaren. Yes, då börjar det snart här så vi ska försöka ta oss till platsen. Mycket kärlek som bara ni kan fixa. Det behöver man. Då är vi på väg här mot parketten. Då är vi på plats. Sitta längst ut här. Då är det ganska bra plats ändå. Då väntar vi på Martin som ska sitta där. Var är Martin? Han är inte där. Där kommer han. Martin! Har du vunnit något mer? Den stora frågan alla frågar sig, har du vunnit något mer? Absolut. Vi körde en tillgång på chokladhjulet. Vann du en till? Alltså, hur tur får man ha? Ja, det var den jag ville ha också. Hur mycket vann Nils något? Ja, han vann en sån här. Ja, oh, nice. Turgubbe. Nils blev lite rädd när jag vann den till. Jag får den. Det var den här jag vill ha, så han kan få den andra. Vi börjar, vilket sekund som helst. Så vi ses. Rollins! Go Rollins! Nu kör vi! Rollins! Det står alltså mellan Liamo och Felix Sandman. Vem kommer vinna det här då? Mycket spännande. Felix
Och vinnaren av Melodifestivalen 2000 Martin, vem tror du? Bort! Liamo! Liamo! Tommy Körberg! Sådär ja. Då har vi sett alla de här. Ni vet säkert redan vem som vann. Men vi ses ikväll. Så. Yes! Yes! Nummer 9 vann inte. Ja, det var ju synd att Roland inte vann. De förtjänar ju verkligen att vinna, men det var i alla fall tur att inte den där Felix vann. Så hellre Benjamin än Felix. Tycker du att det var en bra dag? Kom ihåg, like, subscribe, share. Men inte om man dör.